Där ute är Kasper Karlsson. Hittar in till Sarat Karim. På Allansson. Karlsson får det senaste målet som Boacchi gjorde, den var borta mot Degerfors. Mats Johansson på rätt ställe. Kasper Karlsson. Sliter sig från två stycken västeråsare. Ska inte få med sig någonting där. Bollen till Allansson istället. Här är Karlsson. Tras lite i av Wolf. Gör det snyggt ändå. Sen kan bli en omställningsmöjlighet här då. Kanske, det är Montagna som inte får med sig bollen. Här att orsaka ny frispark, här kommer Sadat Karim. Montagna då, kan sätta fart igen. Lagas ordentligt, men lyckas komma ganska långt ändå. Men brytningen från Kasper Karlsson är bra. Ett snor åt sig bollen, men är väldigt ensam i granat. Mohamed utmanar själv i det här läget och blir av med den tämligen enkelt. När Kasper... Karlsson går omkull och får frispark. Till Sadat Karim, ut till Boacchi.